Få kontroll på smärtan. Första avsnittet i kursen. 1. Vad är smärta? Hej, vad roligt att du tittar in på vår utbildning om smärta. I det första avsnittet ska vi beskriva hur den uppkommer, oavsett skada. Vi som leder kursen är jag, Björn Bragé, läkare och specialist i smärtlindring. Och jag, Britt Bragé, fysioterapeut och specialist i smärta och smärtrehabilitering. Jag är också Feldenkraispedagog, vilket kommer att framgå av en del övningar. Ta avsnitt för avsnitt och fuska inte med övningen på slutet. Den är viktig också för att förstå och den är inte så lång. Så vad är smärta? Det finns många betydelser av ordet smärta. Det kan vara allt från ett brutet ben till hjärtekval när man missar en kär. Och ända fram till för 40 år sedan så gällde det som filosofen Descartes sa redan på 1600-talet, nämligen att det är en följd av vävnadsskada. Du vet att han var också drottning Kristinas livläkare, va? Ja, begraven Adolf Fredrik. Ja. Han och alla andra i vården tänkte sig att det här smärta är någonting som bara finns för skada. Det går som en signal från det man bränner sig, som på den här teckningen av Descartes, upp till hjärnan där en klocka ringer, pling, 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 smärta. Men i medicinens värld så har det hänt saker sedan de senaste 40 åren. Och nu säger vi att det kan också vara något som vi bara sätter i samband med eller liknar en vävnadsskada. Forskarna understryker att smärta är en personlig upplevelse. Och ingen kan ifrågasätta någon annans smärta. Nej, om det är en personlig upplevelse så är det ju lika korkat att ifrågasätta den som det skulle vara att säga att du inte är så ledsen eller kär. Mm. Och inte heller går det att mäta objektivt. Man kan visserligen säga hur ont har det från 0 till 10, men det är bara man själv som kan avgöra. Och ändå så får patienter än idag stå ut med att bli ifrågasatta och till exempel höra, nej, så farligt kan det väl inte vara. Det är ju nästan normalt att ha smärta. Mer än hälften har ont någonstans idag. Och fler än 2 miljoner personer i Sverige har långvarig svår eller medelsvår smärta. Ändå söker bara hälften vård. Kanske låter man bli därför att det är svårt att få tag i rätt vård. Och rehabilitering av specialister, det räcker bara till en bråkdel av det här behovet. Ja, det verkar vara viktigt att veta både vad man kan göra själv och hur man ska söka vård. Kunskap ska minska smärta, så låt oss gå vidare. Och kom ihåg att lagen ger dig rätt att få både diagnos och snabb vård. Smärta är egentligen en underbar skyddsmekanism. Den ska förstärka och snabba upp vår reaktion på farliga händelser. Ja. Och ju snabbare det går, desto bättre är det för vår överlevnad. För det där som kunde se ut som bara en samling grenar på marken kunde ju vara en orm som bet oss snabbt. Ja. Och nervsystemet, det plockar information från alla håll. Utöver syn och hörsel så har vi ett särskilt signalsystem ute i huden och i alla organ med små känselkroppar, nociceptorer, som tar in alla skadliga signaler. Mm. Till exempel för stark kyla eller eld eller tryck eller stick. Vad tror du förresten ger mest signaler i det där? Ja, jag tror att många kanske tänker brännskada. Men det som ger mest signaler är när smärtsignalsystemet vill hindra oss från att tränga längre in i en fara. Till exempel om vi står vid en taggbuske och just har stuckit oss, så kommer smärtsignalen för att vi inte ska tränga ännu längre in i taggbusken. Ja. Och sen ska det upp i hjärnan. Ingenting blir ju smärta förrän det har kommit upp, ända upp i medvetandet. Det är klart vi kan dra undan handen tidigare än så, därför att vi har ju redan i ryggmärgen så kopplar vi om till motorn som drar tillbaka, men vi känner ingenting. Mm. Utan det känns ju först när det första bearbetas långt ner i vår mellanhjärna och sen kommer upp till vår medvetenhet. Och det är ganska lång väg det där, så det tar lite tid innan smärtan kommer i allmänhet. Ja, jag tror att många känner igen det, att smärtan kommer lite senare. Smärta blir det först i hjärnan där signalerna utvärderas och bedöms. Och det vill vi veta mer om. Absolut. Smärta uppstår i hjärnan. Vi får ju
Massor med miljontals intryck i sekunden, men det är bara några få som släpps igenom till de högre delarna av hjärnan förstås. Och smärtans uppgift är att förstärka. Här råder fara. Du måste reagera mera medvetet. Hjärnan är universums mest avancerade organism med 100 miljarder celler. Det är många det. Kan du tänka dig vad många? Mm. Men hjärnan är ändå inte kroppens chef, utan kroppens tjänare. Det vill säga, den ska alltid se till att vi överlever. Och för det så måste den kolla hela tiden och snabbt reagera på farliga saker. Och här på den lägsta nivån där signalerna kommer in, där sker hjärnans val om det ska vara smärta. Faktum är att hjärnan mycket bättre på att ordna med smärta och skydd för fara än att ordna med glädje och välbefinnande. Mm. Och den måste sortera noga bland alla inkommande signaler. Mm. Det är som de där små djuren vi såg på nere i Tommelilla, som vakar varje sekund av våra liv efter alla tänkbara hot. Och det behöver inte visa sig verkliga faktiskt, för att det ska hjärnan ska larma. Det ska vi visa mer om. I nästa avsnitt ska vi visa hur hjärnan skapar smärta som skydd. För det är viktigt att veta när det kan gå fel, vad det beror på. Och då vet vi att det kan det vara när vi till exempel har ont mycket längre än vad skadan motiverar. Eller när det faktiskt aldrig har varit någon skada, utan vi får smärta i alla fall därför att hjärnan har varit överdrivet beskyddande. Det låter ju jättekonstigt och underligt, men titta på det här experimentet. Den här killen med blå tröja har en falsk gummihand framför sig och får inte se sin riktiga hand bakom den lilla väggen. Och så penslar försöksledaren båda händerna och då börjar han uppfatta den här gummihanden som sin egen. Och se här vad som händer när detta sker. Pensling. Nu är det där gummihanden min egen hand. Och hur han blir alldeles förskräckt och får ont förstås. Ja. Ett slag mot en gummihand upplevs som din egen smärta. Häng med till nästa avsnitt. Men först ska vi göra dagens övning. Det ska jag också göra. Mm. Ja, du är ju Feldenkrais-pedagog, så är det en Feldenkrais-övning vi får ta del av nu, eller? Det är en grundövning i såväl Feldenkrais som i andra träningsmetoder. Den handlar om att hitta i kroppen från smärta, stress och uppvärmning till lugn och avspänning. Du vet, när man har haft ont länge i kroppen, då är kroppen uppvarvad bara av det och det ökar smärtan. Som varvar upp kroppen ännu mer om man är inne i en ond cirkel. Så det första övningssteget som vi ska göra, det blir att hitta en enkel metod för att ta sig ur det här steget. En enkel metod säger du, men då kan du förklara att någonting som är enkelt ändå kan ge effekt. Jo, det är så här förstår du, att det bygger på att vi har två skilda nervsystem som vi inte kan styra, utan som normalt sett styr oss utan att vi vet riktigt hur det går till. Det ena aktiveras när vi är i fara eller stress. Och det ökas hjärtslagen, det spänner musklerna och så vidare för att vi snabbt ska kunna sätta oss i säkerhet. Det kallas för det sympatiska nervsystemet. Och när fara råder så är det ju ett sympatiskt system att ha som hjälp. Motsystemet kallas för det parasympatiska nervsystemet och det är det som kopplas in när vi kan slappna av, vila, ha det skönt. Ja, det är ju ett trevligt system som vi kan behöva få kontakt med när det har blivit för mycket av det här farinriktade, särskilt om det inte har förelegat något hot faktiskt. Ja, just det. Så vi ska därför nu träna oss hur man gör när man kopplar upp det här när man vill. Och till exempel när man har ont. Och det gör vi med något så enkelt som andningen.
det lugnande parasympatiska nervsystemet har trådar till alla organ i kroppen, till magsäck, tarmar, ja, till många organ. Ja, och de nervtrådarna stimuleras när de påverkas av andningsrörelsen. Och då kommer det parasympatiska systemet igång och kan sprida lugn i kroppen. Det viktiga som händer då, det är att hjärnan konstaterar att det hot som den skapat smärta för inte gäller. Utan läget är lugnt. Läget är lugnt och då kan smärtan minska. Ja, så gör och försök göra den här övningen varje dag, minst en gång, helst flera. Så snart du märker att du känner smärta, då kommer du igång med att träna om ditt överbeskyddade smärtsystem till det bättre. Och det här är första steget på den omträningen som vi ska göra i de här programmen. Då går vi till övningen. Så sitt på en stol eller ligg ner, det som passar dig bäst. Som du ser på bilden så är det alltså magen som ska röra sig vid in- och utandning. Men bröstkorgen däremot ska hålla stilla. Och för att kontrollera detta så lägger du en hand på bröstkorgen och en hand på magen. Och det är alltså maghanden som ska röra sig upp och ner vid in- och utandning. Och du ska också få ett lite specialuppdrag och det är att när du andas ut ska du göra det mellan läpparna och du ska i din fantasi föreställa dig att utandningsluften går ner för armar och ben. Så börja med att andas ut luften ur lungorna och vid nästa inandning så räknar du till 4 samtidigt som magen höjer sig. 1, 2, 3, 4. Håll andan. 1, 2, 3, 4. Andas ut, blås ut mellan läpparna. 1, 2, 3, 4. Och magen har sjunkit tillbaka. Och håll andan igen. 1, 2, 3, 4. Och upprepa från början minst 2 gånger till. Och fortsätt tills du känner att smärtan har avtagit. Till slut, information om vår klinik på Karlavägen i Stockholm finns på www.brage.se. Vår utbildning ska ge kunskap. Medicinska råd får du av din läkare eller på regionens eller 1177.se:s hemsidor. Vi fortsätter att följa den vetenskapliga utvecklingen om smärta. Referenser och mer material hittar du på vår hemsida björnobritt.se.